Vad är det som händer? Tack ska ni ha! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa voting för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra. Som tango med arja sajoma. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångla på, släpp all stress idag. Bastubröderna är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara in. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångla på, släpp all stress idag. Bastubröderna är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara in. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattno med rongonu. Tick, tick, takulen korkadu. 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Sveitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångla på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara in. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.